Välkomna till Tranströms kyrka idag på palmsöndagen. I Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Vi ber dagens bön. O Gud, du som gav oss en förebild i ödmjukhet, när du lät din son bli människa och lida döden på korset, lär oss lydnad för din vilja och låt oss få del i hans uppståndelse genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Lyssnar till
dagens episteltext. Den är hämtad ur Hebreerbrevet, 2 kapitel, 14-18 versen. Då nu barnen är av kött och blod, måste Jesus på samma sätt bli människa, för att han genom sin död skulle göra dödens herre, djävulen, maktlös och befria alla dem som genom sin fruktan för döden varit slavar hela sitt liv. Det är inte änglar han tar sig an. Nej, Abrahams ättlingar tar han sig an. Och därför måste han i allt bli lik sin broder och syster, för att bli en barmhärtig och trogen överstepräst inför Gud och kunna sona folkets synder, eftersom han själv har prövats och lidit kan han hjälpa dem som prövas. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi lyssnar till dagens evangelium som är hämtad ur Markus evangeliet, 11 kapitel, 1-11 versen. När de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania vid Olivberget, skickade Jesus iväg 2 av sina lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ung åsna som står bunden där. En som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er vad ni gör, så svara: Herren behöver den och han ska strax skicka tillbaka den. Det gav sig iväg och såg en ung åsna stå bunden ute på gatan vid en port, och det tog den. Några av dem som stod där frågade: vad gör ni? Tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt, och då lät man dem gå. Det ledde åsnan till Jesus och lade sina mantar på den, och han satte sig upp på den.
Och många bredde ut sina mantlar på vägen. Andra strödde ut löv som de tog från träden runt om. Och de som gick före och de som följde efter ropade: Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignad vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden. Och så kom han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12. Eftersom det redan var sent så lyder det heliga evangeliet: Lovad vare du, Kristus. Ryktet har börjat gå längs de israeliska bivägarna och i Jerusalems gränder. Det berättar om en man som har förmåga att utföra stora ting, bland annat att uppväcka död. En man som heter Lazarus i Betania har nyligen fått livet åter av denna märkliga man. Nyfikenheten driver många att själva ta reda på om det ligger något i vad man fått höra. Och runt Lazarus hus samlas nyfikna människor som blir mycket förundrade när de med egna ögon ser att ryktet verkligen talar sant. Vem är han då, denne man? En man som uppväcker döda måste ha fått sin kraft från Gud. Har Gud äntligen sänt Messias till Israels folk? Messias, föremål för folkets förhoppningar och förtröstan under många hundra år av svårigheter. Det har väntat så länge. Han är nu äntligen här i all sin makt och kraft. Massornas glädje och övertygelse blir starkare och starkare. Och när Jesus rider in i Jerusalem på det sätt som profeterna har sagt, stiger jublet mot mannen på åsnan. Man ropar Hosianna och svänger med palmkvistar över en väg han rider fram på. Hosianna, fräls oss. Lärjungarna ser, liksom de jublande folkskarorna, Messias, konungen, göra sitt segertåg in i Jerusalem. Lärjungarna är vanliga människor med vanligt mänskligt förnuft, vanlig mänsklig logik. För den visar sig Messias makt ungefär som en världslig kungs. Något annat sätt att förstå Jesu kraft har de inte. De väntar sig en mänsklig omedelbar seger i ärans tecken. Bara Jesus själv vet att hans seger ska gå genom ohyggliga lidanden på ett kors. Och folkets jubel påskyndar hans vandring mot Golgata. För under tiden planerar nämligen Kajafas, översteprästen och stora rådet, hur man ska oskadliggöra Jesus. Ta ifrån honom den makt han har över folket.
Hur oskadliggör man då en man som visar sig kunna behärska till och med döden? Den enda radikala, verkningsfulla metod det kan tänka sig, det är att döda honom. Tiden ska dock visa hur fel Kajafas gäng har. De vet inte vilken neslig och vanärande roll de skulle spela. Det är lätt för oss idag att förhäva oss över Stora rådet och det israeliska folket för att de lät korsfästa Jesus. Och det känns skönt att ha något eller någon att kasta skulden på. Men gång på gång korsfäste vi bildligt talat Jesus och pinar honom genom att ha exakt samma attityder och sätt att se på saker och ting som de gamla israelerna. Hur då? Frågar du. Jag tänker efter. Du har säkert sett vår tids Kajafas och hans gelikar. Hur de vandrar omkring i samhället. Predikar sin egen förträfflighet och auktoritet. Som inte erkänner någon Jesus som Gud och Herre. Kajafas, som vi möter honom idag, är sig själv nog och tål inte evangeliet om Jesus. Och för honom är Jesus fortfarande en maktfaktor som han måste bli kvitt och förneka. Hela mänskligheten har dessutom samma fel som de gamla israelerna, vad de led av. Man kräver bevis. Och inte vilka bevis som helst, utan synliga konkreta bevis på makt från det som man sätter sin tro till. Vår mänskliga trångsynthet får oss att skrika på underverk som vi kan uppleva med alla våra sinnen. Men den största och mest fantastiska händelsen i mänsklighetens historia är ett underverk som vi alla har möjlighet att ta del av. Det är Jesu kärleksfulla gåva till oss människor. Minst då att en gåva kan man bara ta emot utan bevis för något. Det handlar bara om tillit och tro. Amen. Stod Jerusalem i templets kor jag var. Jag hörde barnen sjunga och högt från rymden klar. En kör av änglar röster, de gav sitt återsvar. En kör av änglar röster, de gav sitt återsvar. Jerusalem, strö rosor på hans steg.
bliva larm och fröjd. Stum var den glada sången som nyss steg upp mot höjd. I moln sig gömde solens ljus i kylig morgonstund. Blott skuggan av ett kors föll ned på dystra kullens grund. Blott skuggan av ett kors föll ned på dystra kullens grund. Jerusalem, Jerusalem, lys till din Herres ord. Förvandlad blev, på nyfödd jord jag stod och såg den helga staden vid hav utan ebb och flod. Den slöt sig kring ett lyckligt folk, dess port stod öppen vid, och utan hinder än och kvar fick ber. Och Gud som skapar världen och är dess liv, lär oss att se den som du och älska den med din kärlek. Din är vår tid, vår tjänst, vår bön. Sänd oss med sanning och frihet, bröd och fred, kunskap och hälsa till dem som är nära och den som lever långt borta. Låt jorden fyllas av himmelrikets doft och människor steg bli lätta av lovsång genom Jesus Kristus som är vår och hela världens frälsare. Amen. Vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låt sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.